Alla har hört talas om buggar, men vad är det för någonting egentligen? Det vore ju väldigt smidigt om vi människor och datorerna pratade samma språk. Då skulle vi kunna berätta för datorerna på svenska vad de ska göra för någonting. Men istället måste vi använda ett programmeringsspråk som både vi och datorerna förstår. Oavsett vilket programmeringsspråk en programmerare använder finns risken att fel uppstår. Precis som när vi råkar säga fel ord på engelska eller något annat språk som inte är vårt modersmål. På 1940-talet, när de första datorerna byggdes, var de gigantiska och tog upp hela rum. Insidan var byggd av vakuumrör och andra elektroniska komponenter som blev varma när datorerna kördes. En dag upptäckte en av datorpionjärerna, Grace Hopper, att en liten mal hade flugit in och satt sig och njöt av värmen på ett relä som slutade fungera. "There's a bug in the computer," skrev hon i sin rapport. Bug betyder insekt på engelska, och det ordet blev snart populärt att använda för misstag som uppstår i programmeringskoden, även om de inte har någonting med insekter att göra. Än idag pratar vi alltså om buggar, men felen beror oftast på ett missförstånd hos programmeraren eller oväntade situationer som uppstår när program körs. Vi kanske inte har insekter i datorerna nu för tiden, men buggar finns det gott om, även i moderna spel och program. Buggarna kommer nog alltid att finnas kvar, även om alla programmerare hoppas skriva buggfri kod hela tiden.